Alltså. Ja, det är bra. Bra. Säg woff. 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 Kom där. Ja, det är bra. Vad kan du? Ja, bra. Snyggt. Woff. Vad säger han? Woff. Ja, det är bra. Snyggt. Woff. Ja, visst ser du. Ja. Ja. Ja, det är bra. Ja. Ja, ta i det. Ja. Åh, vad kan du? Ja, det är bra. Ja. Säg woff.